min lilla professor. Hej mormor. Hur var det i skolan? Bra. Bra, bra. Åtta gånger åtta. Åtta. Åtta, åtta. Nej. Åtta nu, åtta, åtta. Nej. Åtta tusen. Torja! Torja, varför svarar du inte mig för? Hej, Misha. Hej, pappa. Omöjlig fråga. Varför är det en sån omöjlig fråga? Va? Varför är allting så omöjligt nu för tiden? Fel tidpunkt. Men varför kan inte jag få följa med dig? Det är omöjligt och det vet du. Ja, vad vet jag? Ingenting. Hur ska jag kunna veta vad du gör på dina resor? Mina resor? Ja, men jag har ju aldrig varit det bäst. Jag spelar schack. Jaha. Och mer. Inget mer. Jaså, aldrig får jag vara där du är. Jag har lite roligt. En schackturnering är inte särskilt rolig alls. Ja, men varför reser du då? Det är ett mästerskap! Ett världsmästerskap, och du vet förbannat väl att de aldrig kommer att tillåta dig att följa med, varken du eller Misha eller din mor eller hennes mor eller gud vet vem. Ja, men du struntar ju mig och min familj! Det gör jag inte. Det gör du visst! Svetlana! Vill du koncentrera dig? Varsågod! Ett schackparti är strategi. Varje ruta gömmer något stort. I skratt och lek, i gråt och svek lär du av de fel du har gjort. Hur gick det till när schacket fick sin form för länge sedan i Indien? Två prinsar låg i fred som går historien om rikets heliga sigill och far och mor. De klagade och grät som alla vi föräldrar gör. De bönade så sluta innan någon dör, men ändå stupade en bror. Vad har du gjort? Hans mor var utom sig. Ack, ditt brott är stort. Nej, aldrig kan din far förlåta dig. Far, försök förstå, han ville döda mig. Nej, du måste gå. Du var min son, men jag förskjuter dig. Han gav sig av. Efter en tid kom han tillbaks och gick till motattack. Med hjälp av små soldater målade i lack som ställdes på ett rutigt bord, så kunde han bevisa broderns grymma plan. Så skapade han schack. Gud var det med dig. Adjö, Tolja. Adjö, Anna Petrovna. Du vinner väl matchen, pappa? Ge mig puss. Var är min dröm? Vad är att våga? Tog jag min chans? Har jag förmåga? För fanns en dröm? Kvar finns en fråga. Lust blev till krav. Kärlek, en plåga. Människor byts ut. Så försiktigt. Allt som var tomt blir till något viktigt. Jag står emot. Men de för mig säger kamrat, fast de förgör mig. Jag är där jag ville vara, den jag ville vara. Gör det.
Vart kan jag gå? Går jag tillbaka? Visst är jag nöjd. Vem kan väl klaga? Allt har gått bra. En verklig saga. Men i min själ tvingas jag gömma kärlek och hopp. Tvingas jag glömma. Vart kan jag gå? Går jag tillbaka? Vår kära generalsekreterare för det kommunistiska partiet sänder sina lyckönskningar, Juri. Och på idrottsministeriets möte igår beslutade man att man skulle... Tack! Hey!
hotellet skulle rådnat av avundsjuka. Du har smak, du har stil och unik finnes och förmågan att förmjuka. Men se, vi har fått besök av en sällan skådad klass. Ja men, så snyggt, vilket passande plagg. När man ska gå på dans. Han är lite trött efter flyget. Han styrka är knappast hans blyghet. Som han bär sig åt, vi säger förlåt och ersätter givetvis tyget. Problemet är att hans teknik inte går att analysera. Ja, du kan inte förutse hans nästa drag. Dessutom är han en skitstövel. En fullständigt briljant skitstövel. Han är en bortklimad aristokrat. Ja, en man som har tappat sitt vett. Han är rädd. Han är en skugga av sitt forna jag, så din uppgift är lätt. Skitsnack! Måste du alltid tro på det du hör? Billig propaganda! Min vän, ta det lugnt, vi litar på dig. Du vet vad vi kräver. Ni kräver att jag accepterar de lögner som du och partiet spritt ut om den man som gjort schack till en konstart och skapat en ny teori. Om jag hade hans geni. Förstå inte, vi kan hans historia, men hur är hans taktik? Alla vet, någon ska segra och någon ska dö. Vilken tom retorik, Sasha! Jag ska vinna, ansvaret vilar på mig. Tror du att det räcker? En hel värld ser på, det gäller vårt folk. Du är inte ensam. Sluta predika partiets program. Om jag skulle förlora, så kära kamrat, är det jag som får skulden. Imorgon står allting på spel. Då får ingenting gå fel. Jag skämmer ut din enda vän, den enda vän som du har kvar. Jag ska bli förnedrad, behandlad som en skit. Ja,
Jag har stått ut i 8 år, men nu så får det vara nog. De är ju kommunister. De borde tåla skämt. När du är på humör så kritiserar du dem jämt. Ja, men allting har sin tid. Du som alltid har pratat om sanningen. Ja, men allting har sin tid.